Woop woop. Sådär då. Ja, du är redo? Det som är viktigt att tänka på det är att ja, men allting sitter fast. Man går igenom alla grejer så att ingenting som ja, men har gått sönder eller ja, men att allting är säkert innan du klättrar. Och medan du klättrar så får du tänka på att alltid vara kopplad. Hur du kopplar dig, att skorna sitter fast, vart du sätter skorna.